Då så har vi slagit en sida rosett runt visitationen som du sa så fint i kyrkan förut. Kan du säga några sammanfattande ord? Vad har du fått för känsla av Vaxbys församling efter dagarna? En visitation handlar väldigt mycket, och det är så man tänker, tror jag, om hårda frågor. Om hur sköter man fastigheterna? Har man koll på administrationen? Använder man resurserna på rätt sätt och sådär? Och så det är liksom kanske grundtanken, men det visar sig ganska snart att framförallt i det här fallet, att det är en icke-fråga eftersom det är så välskött. Utan det är de mjuka och de frågorna som är intressanta. Och här känns de här mjuka frågorna väldigt varma och väldigt nära. Också att av respekt, jag tycker det finns en känsla för bygden och glädje i bygden och traditioner. Men också en glädje, förnyelse och nya poeter. Ja, men vi sitter ju här faktiskt som ett exempel på att man kan använda sig och tänka lite nytt när det gäller kommunikation. Så jag känner både att det finns en känsla för kontinuitet och förnyelse. Så jag är glad. Vad bra.